Ta bort ryggen, Selmer! Ta emot, mot! Bra! Herman, Elmer! Bra, den lever! Kampen är slut! Jag slår han i ryggen. Jag vet inte om du hörde det. Pang, pang. Kom igen nu, grabbar! Varsin nu, grabbar! Följ bollen! Följ bollen! Bra, lyft! Lyft! Bra! Lyft! Kom ut! Tar vi det lugnt när vi får bollen, Bergen! Kom på gubbe! Bra, Lave! Är bra! Härligt, är bra, Anton! Herman, du har koll på din nu! Han! Anton, du får inte fasta på den ytan! Då måste du gagga oss ut och ta en ny yta, vet du! Hela vägen! Bra, bra, bra! Löp! Kom ut, Sean! Kom ut, kom ut! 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 Spelet! Du måste vara hungrig när du får vinna boll nu, Bergen!
Det stämmer, vem av er som ska... Men en fram, en bort. Ska täcka. Vi håller en fram, en bort. Arvid, Arvid! Härligt! Ja, domare! Ja, ja.
Upp Jimmy, upp Jimmy! Bra, bra, bra! Det är bra Berge! Bravo killar, bravo! Kom med bollöpning där Herman! Kom killar, gött! Så ska det vara! Lave, domar dömer! Vi får acceptera det, Lave! Inga kommentarer! Kom igen nu! Det är bra Berge! Ramel! På! Ja, och han tog löpningen. Han var inte ens sagt. Det kom inte lite om dig i träningen. Jag jobbar inte att komma in. Vi avslutet gjorde Ronaldo mot Serbien igår. Arvid, Eldin. Eldin, då sticker du Herman nu. Sticker. Kom igen, Jack! Jag slår dig nu. Bra, Eldin. På! Låt dig få kontroll på bollen. Det ska vi vara hungriga. Anton, fötter! Ser du aldrig? Glass, snacka lite, det är väldigt tyst. In med dig! Vi är på! Bra Anton! Det är bra! Han är inte ansvarig.
Kärren din! Bra! Herman! Ja, Herman kan ta också, Labbe! Skulle ha inte trång! Var kär, Herman! Herman! Var kär, bra! Lugnt och fint! Han är väl att du också visar fötter! Härliga fötter, Labbe! Ja, visa det här. Ja, kliva upp i kanten. Bra. Hela vägen. Kom du på den ytan. Lyssna på Arvid nu, vad som vill ha muren! Theo, droppa ner i mål med Arvid! Theo, droppa ner i målet och så går du upp istället! Du får inte ligga precis bredvid honom, killar. Jag vet att de tar 10 meter då. Bra, Arvid! Sköke bort, Arvid! Tranell! Kom! Bra spel där! Otto, gå in i box! Lappe, kom där då! Han där byter Herman! Bra Eldin! Bra! Gå Herman! Skydda bollen! Jag sa väl med! Carl, droppa och bjärboll! Bra Elmer! Bra Elmer! Det är lugnt!
Håll din kant här nu, Anton. Du går när boll går om du ska. Du har för en jättebra position. Den ska före stöt! Bra! Bra, Leo! Titta på bollen! Gina, du måste ju kolla offsiden, eller hur? Mera, hämta boll! Fortsätt! Vi med nu! Anken är rätt, men jag vill att du pratar med er, Eldi! Han ska hitta dig också! Lanne, du tar den! Lanne tar den! In på mål! Eldin, jag vill att vi är hungrig nu! Men bakom blir Sean. Håll linjen! Kom igen Anton, hela vägen, bra, Eldin, kör!
där så ställer han. Bra, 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 Helsing. In där, där, Karl Vedera. Bra! Jag vill att du ska upp med handen när du ska ha boll också. Jag vill se billöpningen. Du står inte still och... Vem? Nu kan du gå, Leas. Nu kan du gå. Igen. Vem? Bra! Visar! Elden tar löpningen. Bra, Anton! Kom igen, Lampe! Bra, Lampe! Vi skjuter boll, Adam! Bra! Nej, nej, nej! Det är bra, Berger! Ta det lugnt där, Arvid, låt oss ställa upp! Men nu killar, tar jag till! Men nu får jag igen! Visa dig Elvis hela tiden! Bra! Jobba in i banan redan, jag bara. Kom in i knappen om du kan! Det är bra! Det är bra! Jag säger till oss, men det kan ju göra.
Jag vet inte, jag tar det här i bäcket om det bara var. Att du behöver ta knä. Jag har redan. Jag vet inte vad som helst. Ha! Jag vill inte säga att ni tittar på bollen! Bra, Labbe! Varsin! Kom in Anton, jag vill att ni är in nu! Akta offside nu Anton! Håll linjen! Va? Jag vill ge, där ska Danne få alternativ! Jag vill ha en kort där då! Adam, kvalitet! Anton, håll din kant Anton! Anton, kanten! Bra Carl! Det är rätt, du ska vara isa att du är hungrig. Bra Elvis! Det är synd! Det är bra Bergö! Spela lätt! Elias, lägg in så högt spel. Låt dem spela i backlinjen. Jag kan göra 400 passningar i backlinjen. Det är helt okej. Men låt dem göra det då. Låt dem bort dig i pressen. Men Adam! Det är bra! Nu går det! Det är bra Carl! Ja, det är Anton, rätt vänd, visa det, gå ut på yta, bredda, bra! Ja, det är bra Elvis, bra värderat! Utöver, låt oss spela hem då! Herman, spela hem där! Kom igen, på Herman! Det är bra! Kom igen, nu visar! Bra Anton! Härligt Herman! Det är bra Herman! Alternativ nu grabbar! In Kian! Adam in! Rashid! Elvis, det är bra Elvis att du stannar. Du kliver upp om du måste nu. Visa om du vill kan du skjuta Elvis. En pass där, en pass Elvis! Ja, var med där när den kommer. Var med där. Själv gör det. Ja, det är kvar. Håll linjen! Bra Adam! Bra rörelse! Grabbar! Vi måste vara där! Elvis, stå i det läget om du kan, då tar du Arvid istället. Vi tappar inte bollen där när de kommer i uppspelsfasen. Det är bra! Blom, Anton, du går för tidigt in. Där är det stängt. Nej! Det är bra! Elvis, underbar! Anton, där istället. Blomma ut så istället. Går du in där blir det för trångt. Då kan inte han gå in i knappen. Skicka på Elias då. Det är bra Elvin! Där Anton! Där kom du helt rätt Anton!
Anton, underbar press. Du väntar, går det. Ja, bra, Danny. Den ska vi ha. Herman, du är för långt ifrån. Kom igen, lyft! Det är bra, Marja! Kom igen nu! Det är bra, Arvid! Grabbar, vi måste hjälpa Arvid där och rensa! Kom igen, Nikolaj! Kom igen, det är bra, visa nu! Det är kvar. Det är bra! Kom igen! Kom igen, Carl! Värdera rygg! Bra, Berge! Kom igen nu! Ja, Lampe! Visa, skaffa ytor! Eldin, du måste gå isär! Gå ifrån! Gör en vällöpning, gå in och gå ut! Ja! Eldin, när det är rörelse, då kommer ni ytan! Vi står inte stilla! Bra, Anton! På! Bra, Herman! Kom igen, Adam! Härligt, Labbe! Men det är bäst om du skriver när man kan röra, men jag vet inte om man kan. Carl, fall med! Labbe har den positionen, sa jag! Kom den! Den här gången ska jag sätta in sig ut till den. Skita! Bra. Kom igen, den Adam! Gå på den! Ja, det är rätt! In och fette, Labbe! Kom igen, den här ska vi ha, Bergen! Ja, det är bra! Eldin och Danne, nu vill jag att vi hittar varann! Kom igen nu! Ja, bra försök! Det är rätt! Det är synd! Ensam! Kom igen, på! Ja, kom igen, Anton! Rätt, där ska du vara, Adam! Upp med blicken, Anton! Du tittar för mycket ner i gräset!
Kom igen Herman, skjut! Det är bra Bergen! Position igen Elvis! Anton, din kamp, din kamp. Ge mig! Bra Anton, upp! Låt gå, låt gå! Jättebra Bergen! Ja nu! Den ska vi ha! Där vinner vi den! Ah, Essin! Kom igen, Essin! Först, John! Kom igen, gå! Adam, understöd! Bra! Är det inte Carl? Understöd Anton! Understöd! Hela vägen! Bra Carl! Underbart jobbat Bergen! Väldigt Carl! Tackar bara! Bra! Vill du ha boll igen Danne? Rätt! Förstas! Herman! Bra, bra, bra! Kom igen Elvis! Bra Elvis! Bra! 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 Kom igen Danne! Jättebra spelat Bergen! Jag vill ha tiki-tack nu! Släpp och gå, släpp och gå! Nu växlar vi upp! Jag vill ha tempo, Anton är beredd på din kant här, men du går när boll går. Kom igen! Ja nu Bergen! Den ska vi ha före stöt! Bra! Första Robin! Lea! Måste gå på bak. Där nere, där nere. Bra jobbat Bergen. Jättebra jobbat Bergen. Kom igen nu. Oj, kom ner. Fall istället Anton lite. Fall lite grann och locka den passen och så tar du den. Där ska du vara nu. Ja, bra! Bra, bra, Essin! Det är jättebra skyddat där, Anton!
Kom att täppa till din kant. Det är rätt. På Adam hela vägen. Bra Adam, nej igen. Snabba fötter vi har. Danne, går du bort och vi inte ser vad hände, då är du direkt så. Kom igen nu. Visst. Bra Eldrid, bra Eldrid. Där ska vi vara. Bra Danne. Möt boll Nabbe. Elden, du visar vart du vill ha boll. Rörelse nu, berg upp. Thank you.
släppa dig och springa lite grann. Jag ser när jag springer då. Ja, men nu kanske du inte gör det. Kom igen nu! Kom igen, kom igen! Kom igen! Nej, det var ju bra. Kom igen, Carl! Bra, Carl! Det är rätt, det är rätt! Jimmy, jag kommer. Rätt bara. Bra, bra. Ta varsin! Anton hackar ryggen där också. Jag ska bakom Sean. Anton! Är det in, Anton? Bra, Anton! Igen, bra! Är det din? Är det din? Kolla, kolla! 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 Bra, skott! Bra, Sean! Danne, där ska du skjuta! Bra, med lagt av sidan. Kolla, var! Här. Enkel. Enkel. På bollen, Herman! Avsluta på avslut! Enkelt. Rättvänd, Jimmy, rättvänd! Den är bra! Jimmy, nu Adam! Snabba fötter! Det är bra! Kom igen, Jimmy, du måste stäta upp där! Otto, gå fram! Gå fram! Kom igen, rörelse, Bergen! Adam, där ska du vara! Gabbe! På! Kom igen, jobba! Där med in och rensa! Håll då, Otto! In så, in så! Killar, titta runt! Kom igen, löp! Enkel!
hände nu? Ingen alarm! Kom igen nu!
grabbar. Kom igen nu. Vi spelar med inne. Nu kör vi. Ja, det är bra. Det är bra försvar grejer att du är inne. Känns det. Kom igen nu. Nu jobbar vi. Elvis. Bra Elvis. Så ja. Rösta hela vägen, Jimmy! Adam, bredda! Bredda, bredda, bredda! Där ja! Stopp! Det är bra! Go! Upp rygg!
Låt det, låt den gå. Men vi spelar lätt. Använda Elvis och Arvid också, så blommar vi. Hem till målvakt och ut på kanten. Tack, tack. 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 Tack